Jobbar Per Shapiro för Sveriges Radio eller jobbar han inte för Sveriges Radio? Enligt en Facebook-vän skriver Per så här. Häromdagen sa han att han inte kunde få svar av SR ifall jag fortfarande jobbade där. Nu skulle hans lyssnare invänta svar på ett mejl han skickat. Hur korkade tror de att folk är? Den lögnen är ju busenkel att syna. Flera andra som ringde fick svar inom 30 sekunder av växeltelefonisten att ingen Per Shapiro jobbar där. Martin Stensö, kan vi få höra det samtalet där du ringer SR och de inte kan ge besked? Kan du inte be att få lite mer trovärdiga lögner att läsa upp? Nu följer mina samtal och mejl. Välkommen till Sveriges Television. Ja, hej Matt heter jag. Jo, jag har upptäckt en journalist som utger sig för att vara från Sveriges Radio. Mm. Jag skulle vilja rapportera det på något sätt. Vad heter personen då? Är du säker på att han inte är här? Vill du jobba här eller? Nej, det är i och för sig inte. Han heter Per Shapiro. Ja, men det kan nog vara frilans faktiskt där. Ja. Men... jag får koppla det till någon här del, ska vi säga. Mm, tack. För att han har jobbat här i alla fall. Och vi har ju många frilans och många som jobbar på andra produktionsbolag. Men sa han var han skulle jobba på för redaktion? Nej, det är bara att jag undrar varför han har Sveriges radioutrustning. När han säger att han inte... säkert att han är frilans här, att han jobbar. För att han... han säger själv att han inte jobbar för Sveriges Radio. Så. Nej, okej. Okay. Vi ska se det lite. Ja, men då kopplar jag fram dig. Varsågod till tack. Vår säkerhetsavdelning. Tack. Hej, Sam. Hej, Martin Stens heter jag. Hej, Martin. Hej. Jo, jag undrar... Välkommen till säkerhetsavdelningen. Ja, jo, jag undrar... om Per Shapiro jobbar för Sveriges Radio eller inte? Den frågan ställde ju väldigt växeln. Ja, precis. Ja, vad svarade de? Ja, de svarade väl att han kunde vara frilans, men då sa jag att han uppger själv ja. Att han inte jobbar för Sveriges Radio. Okej. Okay. Men vad grundar sig din fråga på? Jo, det är så att han var på en föreläsning till en kompis till mig. Och då hade han Sveriges radioutrustning som han dokumenterade föreläsningen med. Men han sa själv att han inte jobbade för Sveriges Radio. Ja, okej. Ja, det måste bli lite konstigt. Jag känner till så här för att här, men jag skulle kunna kolla upp det lite. För man får ju visst makt om man har ett puffskydd som det står SR på. Ja, nej, man får inte utge sig för att jobba för Sveriges Radio om man inte jobbar på Sveriges Radio. Det är, nej, men, det är jättebra. Men jag menar, om man går på en offentlig föreläsning och har ett puffskydd som det står Sveriges Radio på, då behöver man ju inte säga att man jobbar för Sveriges Radio. Nej, så är det. Men har du möjlighet att, och lust att skriva det här i ett kort mejl bara på en form, liksom, så kan jag kolla upp det. Och då får jag också dina kontaktuppgifter. Ja, visst. Och då kan du skicka till säkerhet eller säkerhet då. Mm. @sr.se så kan jag kolla på det. Det kanske bara är att han inte har lämnat tillbaka utrustning och att det är slarv liksom. Då kan det absolut vara. Men då kanske det är intressant för er att veta det så han kan lämna tillbaka den utrustningen. Ja, men precis. Eller om man jobbar men inte just i det tillfället. Eller så där. Det kan vara en massa förklaringar kan jag tänka mig. Säkerhet@sr.se. Ja, precis. Mm, okej, okay. Tack så mycket. Med det så återkopplar någon av oss. Ja, tack. Toppen, tack. Hej. Jag mejlar. Hej, jag talade med en kompis som noterat att en föreläsning besöktes av en tidigare SR-journalist, Per Shapiro. Enligt min vän så störde reporten föreläsningen genom att vara allmänt bullrig. När Shapiro packade upp utrustningen noterade min vän att det var Sveriges Radios märken på reportageutrustningen. Jag undrar med bakgrund av detta om Per Shapiro arbetar för Sveriges Radio på ett sådant sätt som gör att han har rätt att rekvirera utrustning från er.
Om inte så undrar jag om det kan vara så att Shapiro glömt att returnera tidigare rekvirerad utrustning. Det kan ju bara vara ett missförstånd. Jag har själv utrustning från SR som SR har sålt ut. Till exempel har jag en Neumann U87 graverad tillhör Sveriges Television. Det är olyckligt om personer uppfattar att en reporter kommer från Sveriges Radio som egentligen inte gör det. Det är också olyckligt om det är tvärtom, att reportern kommer från Sveriges Radio men utger sig för att inte komma från Sveriges Radio. Tack för er tid. De svarar till slut att de ska titta på detta internt. Tack för info, vi kollar på det internt. Jag ringer igen idag för att kolla att SR och SVT är samma växel och om man kan köpa puffskydd med SR-logga. Kommer till Sveriges Television, här växeln. Ja, hej. Har jag kommit bara till Sveriges Televisions växel eller är det Sveriges Radios växel också? Både och, ja. Det är både och. Jag tänkte fråga om en person som heter Per Shapiro jobbar på Sveriges Radio. Hur står han sitt efternamn? CH. Ja, och så Per. Ja. Nej, jag hade ingen som hette så. Kan han vara sån här frilans? Han kan vara frilans. Då har inte vi några uppgifter på honom. Nej, okej. Okay. Har ni någon avdelning som säljer ut gammal teknik och sånt? Oj, det var en bra fråga. Utförsäljning typ eller något sånt. Ja, vi ska se här. Teknik. Är det för tv eller för radio? Ja, för radio tänkte jag. Ja, då ska vi se här. Jag tänkte kolla teknikavdelningen här. Jag provar en avdelning här som är ansvarig för inköp på det. Och de vet nog säkert om de har någonting eller inte. Ja, okej. Okay. Kopplar det till Johan här. Tack. Ja, Johan. Ja, hej. Martin Stensöt, jag. Hej. Jag undrar om ni har såna här teknikutförsäljningar fortfarande. Nej. Alltså vi säljer ju grejer via Deluxe Musik som jag har avtal med. Ja, Stefan Fandén där, ja, just det. Ja, exakt. Men... Så att vi skickar ju saker till honom lite med jämna mellanrum då. Men jag tänkte, för jag skulle vilja ha ett sånt här puffskydd som det står Sveriges Radio på, som till en typ en reporter-mic. Ja. Går det att köpa ett sånt av er? Vad ska du ha det till? Eller så? Nej, men för att få tillgång till att intervjua folk som inte svarar på alternativmedias frågor. Okej. Okay. Jag jobbar inte på Sveriges Radio. Nej. Okej. Okay. Ja, men det får du kolla i så fall hur företaget ställer sig till det. Om inte du jobbar för Sveriges Radio men har Sveriges Radio på skydd. Ja. Vad kan man mejla en sån fråga? Mejla det till oss på produktionsservice@sr.se så kan jag vidarebefordra det sen. Jag vet vem som kan kolla på det. Produktionsservice@sr.se. Ja, okej. Okay. Tack. Yeah. Hej. Okay. Jag mejlar. Hej, jag undrar om det skulle vara möjligt att köpa ett puffskydd för en reportermikrofon med en SR-logga. Jag undrar vidare om det är okej att använda puffskyddet för att intervjua människor som normalt inte ställer upp i annan media än system mainstream media. Med vänliga hälsningar, Martin Stensö. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensö.